första ispasset för Örebro Hockey. Och jag sitter där nere i rinken tillsammans med Conny Strömberg. Tjena! Tjenare, tjenare! Hur kändes då första passet? Jo, det kändes ganska bra. Jag hade gamla skridskor så det kändes skönt. Så att vi kände på grejerna idag så att imorgon blir väl hårdare. Har du legat i sommaren och tränat hårt inför kommande säsong? Ja, det har jag. Jag har ju tränat med laget här nu hela sommaren och så. Jag har ju tränat själv förut, så att, det känns jättebra. Hur känns det att få spela i elitserien då, kommande säsong? Ja, det känns ju jättekul. Så att, det har man ju siktat på flera år här nu med Örebro. Så att, och som det blev så blev det väl extra kul också om vi skrällde lite i våras. Så att, det känns bara bra. Vilka krav har du ställt på dig själv då inför säsongen nu? Har du höjt en nivå eller två nivåer? För nu kommer det bli tuffare att spela i elitserien än allsvenskan. Ja, självklart. Det kommer att bli stenhårt. Och det var jättesvårt redan förra året. Hockeyn blev så tajt och allting så här. Så att, nej, men det, vi får se. Jag siktar väl på att producera som vanligt. Alltså, det är ju mitt, det, är det jag ska göra. Så att det är mitt mål att producera så mycket som möjligt. Sen får vi se hur allting funkar. Örebro har ju värvat friskt, vet jag inte om man kan säga, men man har tagit in ett par nya hockeyspelare i laget. Är det någon av de här nya ansiktena som är extra spännande att få spela ihop med? Ja, jag känner ju inte till de här nya. Jag har inte sett dem spela själv, jag har bara sett statistiken och sådär. Så att, ja, men vi får se. Det är väl, man vill ju se hur, vad det är för spelartyper det också, så att, visst är det intressant. Om vi tar en avslutande fråga då, målet för säsongen, vad är det? Ja, men det är väl att vi inte är bland de två sista och ja, att man gör lite poäng personligen då. Vinna elitserien? Ja, varför inte? Ja. Tack ska du ha och lycka till i säsongen. Tack för att du har.